Egentligen så handlar det om... Stina Oskarsson, välkommen hit till Göteborg och kongressen är som vi har. Vi har hört hur du har framfört på podiet här nu och förklarat mycket av det kulturella värdet. Märker du att du får något gensvar ute när du håller på och talar inför folk och så vidare om de här frågorna? Ja, absolut, det tycker jag. Det är så många som har blivit fast i det här samhällets just nu enda berättelse där man liksom tror att man måste tänka på ett visst sätt i former av, alltså i lönsamhetstermer, men där konsten, och när man kommer och talar om de värden som den för med sig, det är liksom alla förstår, och det tycker jag är så fantastiskt. Alltså, det påminner om att vi är så otroligt lika i kampen med vad det innebär att vara människa. Den delar vi alla, och det är väl där det konsten också kan fungera som en påminnelse om. När man ser dig, vad ska man säga, ditt vokabulär ute på scen, hur ditt framträdande är, så får man nästan, man hajar till, tänker det, nej men det här är ju en given politiker som står där framme. Det här är ju inte någon fattning inom radion eller vad det är för något, utan du skulle hålla till som politiker. Vad tror du om det? Jag tror att ett samhälle behöver väldigt starka ifrågasättande röster som är fria och oberoende. Det tror jag är, och just nu så tror jag att, jag tycker att det känns som att det är otroligt lågt i tak i politiken idag. Och därför så tror jag att, jag är en verkligen radikal försvarare av den fria tanken och demokratins behov av det. Så därför så tror jag att jag just nu gör bäst nytta där jag är. Och när jag sitter på radioteatern med liksom, som har en publik på nästan 150-200 000 lyssnare i veckan, att där få berätta andra berättelser om samhället, om människan, det är ju fantastiskt. Jag tyckte det var väldigt positivt, Antjupa. Vi kommer också klippa in lite av vad du sa, så att de tv-tittarna får möjlighet att kunna titta på det här. Va? Vi önskar dig lycka till, och vi hoppas att vi i SOS-TV, om vi skulle stötta på varandra igen, att vi får göra nya intervjuer med dig i framtiden. Absolut. Vi tackar för det. Inte glömma att säga det som vi bör säga och bör använda oss av när vi gör olika kulturgrejer, så att lite ord från sponsorerna. Det här var ett kulturarrangemang i samarbete med ABF Göteborg. Det finns en... Och applåderar de för det. Ja. Det finns en jättepoäng att komma ihåg det där, att vi samarbetar faktiskt med ABF, och det finns en anledning till det. Och det ger oss också möjligheter både att driva små enkla studiecirklar eller till att göra lite större arrangemang. När vi glömmer det så är det vi själva som får pynta eller sådär. Nästa inspiratör här är en, som jag tror vi skrev i kallelsen här eller inbjudan, en tydlig, eller jag skulle säga kaxig röst i kulturdebatten. Radioteaterns chef Stina Oskarsson. Applåder! När jag var 7 år, då hade jag bestämt att jag skulle bli fredsarbetare. Och jag skulle jobba tillsammans med min lillebror som då var 6. Och vi skulle skapa fred på hela jorden. Och vi hade förstått så mycket om livet att om man skulle skapa fred på jorden, då måste man prata med USAs president. Och vi bodde på den tiden i Skellefteå, så vi bestämde oss för att bygga ett flygplan eftersom att han bodde på andra sidan jorden. Och det här var en vinter, och vi byggde. Vi samlade ihop kartonger, 2500 ballonger, snören, tejp, klister. Och det var en vårvinterdag i mars när vi drog upp det här flygplanet på en kulle på vårt dagis baksida. Och vi vinkade hej då till våra föräldrar och ett 20-tal andra vuxna som stod och vinkade. Och planet lyfte inte. Då gick vi in och så började vi bygga en båt. Vi fick tag på 2 stora oljefat, frigolit, bräder, och efter någon månad så hade vi en stor flotte med ett högt utsiktstorn och 2 stora vattenhjul. Och så snart som isen hade lättat ifrån Bottenviken så
åkte vi ut med våra föräldrar till vår sommarstuga i Östanbäck. Och hade då med oss tält och matsäck, flytvästar, kikare och seglade iväg. Och vi kom väl ungefär 1,5 kilometer längs havet. Och sen så drog vi upp flotten på land och satte upp tältet, gick och la oss, åt upp matsäcken. Och på natten så blev det storm. Och nästa morgon så hade flotten flyttat ut i havet och vi började gå hem längs stranden. Så tänkte vi att jorden är ju ändå rund, vi borde kunna gräva en grop till andra sidan. Och så började vi gräva. Och det hade hunnit bli sommarlov. Och vi grävde hela den sommaren, 10 veckor, från morgon till kväll. Det blev översvämning i bäcken så att det svämmade över i folks källare och vi fortsatte gräva. Och det gick 10 veckor, skolan började och vi hann inte till andra sidan. Men fortfarande idag så finns det på den här sandstranden en stor böljande fördjupning. Och jag brukar tänka på den och påminna mig om vilken enorm kraft man har när man är uppfylld av en stor dröm. Jag blev inte fredsarbetare på det konkreta sätt som jag tänkte som 7-åring. Men på ett sätt skulle jag säga att målet är detsamma. Jag blev teaterregissör och idag som sagt chef för Radioteatern. Det finns ett par tillfällen i mitt liv när jag verkligen har tvivlat på om och varför man ska arbeta med konst när världen ser ut som den gör. En av de perioderna av tvivel, av riktigt stort tvivel, var i somras. Fredag den 22 juli så var jag i Dalarna på Vildrosfestivalen för att hålla ett föredrag. Jag skulle prata om, jag ville efter vårens händelser prata om icke-våld och om konsten som motståndskraft. Och jag hade satt rubriken Skapa innebär att göra motstånd. Efter de sista raderna i Stefan Hessels bok Säg ifrån. Jag började prata exakt klockan 17. Och under föreläsningen så får delar av publiken reda på vad som skett i Oslo och på Utöja. Och jag får reda på det när jag stiger av scenen. Och under tågresan hem den natten så följer jag hur dödssiffrorna stiger. Och jag inser att medan jag pratat om vikten att göra motstånd på demokratisk väg med icke-våld, så har närmare 70 människor, unga människor, mist livet för att man har gjort precis det jag har stått och uppmanat folk att göra. Och det är som att jag kan se skotten genom texten. Jag hade inlett min föreläsning med orden: när två människor står öga mot öga med varandra, då har man ett val. Man kan skjuta eller man kan påbörja ett samtal. Det känns nu fullkomligt patetiskt. Jag kommer hem, jag river föredraget i bitar och kastar i papperskorgen och bestämmer för att jag ska aldrig mer prata. Jag missar under de första 2 dygnen att jag är ansvarig utgivare på Sveriges Radio och borde sitta med i krismötena när man ändrar i tablåerna och ställer in och bestämmer vilka program som ska spelas. Jag har bara stängt av allting. Och när de till slut får tag på mig så säger jag vill ställa in alla våra radioteatersändningar. Sänd 30 tysta minuter på lördag, sänd 90 tysta minuter på söndag. Men det fick jag inte. Det går en vecka ungefär. Och jag kommer hem och befinner mig fortfarande i en fullkomligt apatisk tillstånd. Jag slår per automatik på radio. Och det är repris på Naturmorgon. Inget program som jag brukar lyssna på. Och min impuls är att stänga av, men jag förmår mig inte ens att göra det. Och blir istället stående blickstilla. Och det är det vackraste program jag har hört. Det är en man som på bred jämtländska berättar att för första gången på 32 år så har en fjälluggla häckat och fått ungar. Och hans glädje är fullkomligt obeveklig och den strålar ut genom radion med en sån kraft så att den går rakt in i hjärtat. Och sen så får vi höra de där ungarnas läte. Och jag tänker att vilken tur att vi har ord som inte är nyheter. Vilken tur att vi har ljud som inte är skrik. Vilken tur att vi har andra bilder av verkligheten än verkligheten, men som ändå är lika sanna. Jag tänker att det är ändå nu vi behöver konsten. Och jag kommer att tänka på ett par rader ur Anita Goldmans roman om männen som byggde den första atombomben.
Vid ett ställe i den boken så reflekterar hon över att under samma tidsperiod, alltså mitt under brinnande andra världskriget, så sitter Harry Martinsson och skriver en bok om småkryp. Och hon skriver: Harry, du skriver om lysmaskar och daggmaskar och myror och om stormen som drar genom granar och tallar. Vet du inte vad som pågår i världen? Och sen fortsätter hon: det är så klart han vet vad som pågår. Han skriver en hyllning till livet mitt i den sorgesång som, och den dödskultur som växer omkring honom i Europa. Och kanske är det det enda sättet att göra motstånd. Sarah Kane skrev en gång, en brittisk dramatiker, att livet är absurt. Men livets mening, det är att göra revolt mot det absurda. Och jag bestämde mig för att, eller det var egentligen inget beslut. Jag kände bara att det är min skyldighet att fortsätta. Och en vecka senare så höll jag samma föredrag en gång till, då för 100 ungdomar på SSU-kongressen i Stockholm. Och resten av min inledning är delar ur samma föredrag. Elin Wägner skrev i inledningen till Väckarklockan 1941 så här: den bild jag lägger fram är förenklad, på gränsen till det tillåtna. Men för mig är det avgörande att den huvudriktning vår civilisation har fått och det mål den formar åt sig under färden just nu äventyrar det värdefulla som vår kultur har vunnit. Därför kanske jag är orättvis mot de försonande dragen i vår tid. Men viktigare än att tala om dem är enligt mig att framhålla det andra, allt det som man inte får försona sig med. Alltså, mina ord kommer att ge intryck av att jag tar mig en ton som ingalunda passar. Och det gör den inte heller. När FNs medlemsstater skulle ta ställning till hur man bäst kunde hjälpa folket i Libyen så sa man att det fanns bara två alternativ: passivitet eller bomber. Och man valde bomber. Och jag tänkte, har vi helt förlorat vår fantasi? Och när Obama, efter att man skjutit bin Laden, deklarerade att rättvisa hade skipats och därefter säger att alla som ifrågasätter att detta är rättvisa, de borde uppsöka en läkare och se om de inte har något fel i sitt huvud. Exakt så sa han. Då tänkte jag, vad har hänt med den fria tanken i världens största demokrati? Och vad händer med den fria tanken här, nu? Konsten och det fria ordet har alltid varit farligt för makten. Och är det även här idag. Även om det är lätt att i dessa tider förlägga kampen för demokrati och yttrandefrihet till arabvärlden eller Nordafrika, dit vi i väst försöker exportera den definition av frihet som vi anser vara den enda rätta. Men när vi gör det så riskerar vi samtidigt att sätta upp skygglappar för den utveckling och de långsamma förskjutningar som ständigt sker här i vår närhet. Frihet, det är att tänka egna tankar och drömma egna drömmar. Så säger Olof Palme till Eduardo Mondlane i Henning Mankells radiopjäs En enkel lunch i Vällingby. Och jag tror att vi är många som kan instämma. Frihet, det är att tänka egna tankar och drömma egna drömmar. Men vems tankar är det vi tänker? Vems drömmar vi drömmer? Idag när iPhone har blivit vår berättelse om frihet, IKEA sagan om jämlikhet och idén om broderskap sällan sträcker sig längre än reklamens generösa slogan "Cause you're worth it". Under en veckas tid så läste jag 4 av våra största dagstidningar och räknade ordet ekonomisk tillväxt. Jag hamnade på siffran 3123 och noterade att vid samtliga tillfällen var ordet skrivet i en kontext där det var givet att en ökad ekonomisk tillväxt var bra. Och det menar jag borde få oss att reagera, för det här var ingen särskild vecka, och jag sen har gjort liknande undersökningar i andra medier så jag har kommit till exakt samma resultat. Vi lever, menar jag, i en tid som är full av givna sanningar. Det är givet bra att börsen går upp. Det är givet dåligt om Volvo säljer färre lastbilar. Det var givet att flygplanen så snabbt som möjligt efter vulkanaskan på Island skulle återuppta trafiken för att minimera de ekonomiska förlusterna. Och vad som håller på att hända, det är att alla vi, konstnärer,
journalister, forskare, vars uppdrag är att ständigt ifrågasätta allt som är givet, håller på att tvingas bli en del av samma berättelse. När vi nu som entreprenörer uppmanas stärka våra varumärken för att bättre kunna sälja våra produkter. En skådespelerska på en av våra största institutionsteatrar fick nyligen nej på att medverka vid en presskonferens för att hon, citat, hade för lågt marknadsvärde. En svensk journalist här, Stefan Eklund, skrev strax efter valet förra hösten att Sverigedemokraternas framgångar till stor del beror på den kunskapsbrist som blivit resultatet av decennier av en urholkad kulturpolitik. Kulturen, skrev han, har förvandlats från ett folkbildande instrument till ett varumärkesbyggande, ända ner till minsta kommunala anslag. Kulturens främsta ärende är nu att sälja något, företrädesvis en stad, en region eller någonting annat. Men detta har förödande konsekvenser för det demokratiska samtalet på den kulturella arenan. En genomsnittlig stockholmare lär idag mötas av mellan 150 000 och 200 000 reklambudskap per dag. Och samtidigt som Stockholms stad har väldigt strikta regler för huruvida man får affischera för kulturella evenemang, så låter man villigt stadens lånecyklar sponsras av diverse kommersiella företag. Förra året så var det av Alvedon. Jag ringde då i ren nyfikenhet till Clear Channel, det här företaget som har hand om lånecyklarna. För jag ville ha reda på vad Alvedon betalade för den här enorma exponeringen. Han svarade att, vet du, jag är så glad att jag numera jobbar på ett privat företag. Förut så jobbade jag åt Stockholms stad, men nu slipper jag ge dig de här uppgifterna. Jaha, sa jag, men vet du om det har varit några som helst moraliska diskussioner att Stockholms stad på det här sättet gör reklam för en värktablett? Nej, sa han, det har inte varit några som helst diskussioner, och det ska det inte heller vara, för man har outsourcat verksamheten och därmed också ansvaret. Kan man outsourca sin moral, frågade jag, och då la han på luren. På Clear Channel så talar man om reklam som företagens yttrandefrihet. Företagens yttrandefrihet, det är ett begrepp som hörs allt oftare idag. Men i samma stund som reklam har blivit yttrandefrihet, då har yttrandefriheten förvandlats till en vara som kan köpas och säljas. Och dess absoluta värde att vara lika för alla är upphävt. På stadens hemsida så skriver man stolt att de här cyklarna inte kostar oss som medborgare någonting. Men det menar jag, det beror bara på att värdet av en cykel utan reklam är mycket svårare att mäta. Med vilka mått ska vi mäta skönhet? Och hur ska vi som medborgare, när vi har sålt ut offentlighetsprincipen och inte ens kan få reda på vad det kostar att driva lånecykelsystemet, kunna ta ställning till om vi tycker att det är värt det? För mig så är reklam och konst helt olika saker. Där reklamens uppgift är att göra oss missnöjda med våra liv, för att tro att vi kan få oss ett bättre liv genom att köpa oss det. Där reklamen hela tiden snävar av begreppet om vad som är normalt, har konsten förmågan att göra precis tvärtom. Bra konst kan få oss att se livet med all dess skönhet och glädje och lycka, men också dess svärta och fulhet och alla dess sprickor, och ändå ge oss kraft och mod att gå vidare. Ett slags ofullkomlighetsbejakande. Under Almedalsveckan i somras så var jag på ett seminarium om tankesmedjornas nya makt. Och där var det ett par uttryck som fastnade i mitt minne. Man talade om tankesmedjan som en affärsidé, om tankarna som produkter. Man sa rent ut att målet för tankesmedjan aldrig hade varit att nå den breda massan, utan enbart the shattering classes, eller den babblande eliten som man översatte det till. Eller grästopparna, för att det gav bäst utdelning. Men menar jag, när det enda språket vi har gemensamt är det ekonomiska, och när den enda gemensamma berättelsen vi har är den om en ekonomisk tillväxt, då blir det också den berättelsen som sätter gränserna för våra tankars och för konstens frihet. Och samtidigt förändras definitionerna av ord som frihet, moral och ansvar.
Helt plötsligt blir det möjligt att säga att det är ansvarsfullt att behålla kärnkraften eller rättvist att avskaffa värnskatten. Och då blir det möjligt att den fria teatern där jag tidigare arbetade skulle få bonus av Stockholms stad om vi hyrde ut lokalen till en strippdanstävling. Och det blir möjligt för svensk näringsliv att, som man gjorde förra sommaren, föreslå en sänkning av studiebidraget för humaniora studenter. Det blir till och med logiskt. Just det här förslaget var det många som avfärdade som bara korkat. Men jag tycker att det är värt att ta på allvar. För bakom det förslaget så ligger det någonting som är mycket större och mycket, mycket allvarligare. För det handlar ytterst om synen på vad det är att vara människa. Synen på vad det är att bygga ett samhälle. Titeln på rapporten i vilken man presenterade det här förslaget var Konsten att strula till ett liv. Och den utgick från att alla irrfärder vi människor gör, alla snedsteg, alla felsprång, allt det där som är livet, det är bortkastat. Och det är att strula till det. Och det som är obehagligt är att det är helt logiskt. För allt beror på vad som är målet. Och i det som var svensk näringslivs berättelse, alltså målet i svensk näringslivs berättelse, och det som snart har blivit allas vårt mål, det är en ökad ekonomisk tillväxt. Och då måste vi som medborgare så snabbt som möjligt bli skattebetalare. Och det mål vi förväntas som enskilda ser framför oss är att maximera vår livslön. I en undersökning som gjordes i våras svarade var fjärde ung människa i Sverige att man skulle kunna tänka sig att leva i en diktatur för att det verkar mer effektivt. Och var femte att man skulle kunna tänka sig byta parti för pengar. Det är oroande, men jag är inte förvånad. Vår tids credo, jag, nu, har färgat hela det offentliga samtalet allt för länge. Och i förra valet var den stora frågan utifrån vilken man uppmanades rösta: vad tjänar du mest på? Och det är få som vågar säga att politik skulle handla om någonting annat än vinstmaximering av jaget för stunden. Och det är helt logiskt. Eftersom vårt sätt att leva här idag bygger på att vi genom en ständigt ökande konsumtion får hjulen att snurra allt snabbare. FN kom nyligen med en rapport där man försökt beräkna värdet av våra naturtillgångar. Tjänsterna från korallreven var till exempel värda 170 miljarder dollar per år. Naturliga vattenkällor på Nya Zeeland, 200 miljarder dollar. Mangroveträsken i Vietnam, 7 miljarder. Man vill på det här sättet göra företagen mer uppmärksamma på vad deras verksamhet egentligen kostar. Och man menar att om världens största företag skulle få betala för vad man egentligen förstör, skulle man bli av med mer än en tredjedel av sina vinster. Uppsåtet är säkert gott. Men vad man håller på med är att förvandla icke-mätbara värden till någonting som är mätbart. Och det får oss att tro att vi sysslar eller spelar med värden som på något sätt skulle gå att ersätta. Men den dag vi förstört ekosystemen så räcker inte 177 miljarder dollar, vilket postgirokonto i världen vi än skulle sätta in dem på. För dessa värden är oersättliga. Och det är de värdena vi idag har så svårt att försvara. Och dessutom att mäta det icke-mätbara är att förenkla det som vi borde komplicera. Och det gör oss dummare. Snart har vi blivit som vandraren i Strindbergs Den stora landsvägen som svar på frågan vad är skillnaden mellan vete och korn svarar priset. Och jag är rädd att vi på det här sättet håller på att reducera demokratin till ett varumärke för ett land på vars sedlar de mest framstående konstnärerna på sin höjd får den äran att hamna. Det finns en berättelse om en indianhövding. Han får en fråga av sin dotterdotter. Hon säger: det känns som att jag har två vargar som kämpar i mitt inre. Den ena vargen är våldsam, hatisk och hämndlysten, och den andra är full av förlåtelse, medkänsla och empati. Och jag undrar, vilken av vargarna kommer att vinna? Och hövdingen svarar: den du matar. Och politik för mig, det är att skapa strukturer som förmår människan att höja sig över egen intresset. Att mata rätt vargar. Jag bestämde mig i alla fall en dag för att göra det som vi konstnärer, alla vi konstnärer idag uppmanas till. Och jag tackade därför ja till att regissera en show åt en av våra största vitvaruföretag. Man skulle lansera en ny kyl, frys, ugn och spis på en jättearena i Jönköping. Jag fick enormt stora resurser, jag fick arbeta med vilka artister jag ville. Det var ljus och det var ljud och det var
färg och det var glitter. Och jag kommer aldrig att glömma chefens ord precis innan föreställningen skulle börja. Han säger: allt handlar om hur vi ska få kunden att köpa den där extra vattenkokaren som vi vet att han egentligen inte behöver. Och så gick ridån upp. Och jag kände bara: aldrig mer. Jag kan inte vara en del av den här berättelsen. Jag kan inte låta konsten vara en del av den här berättelsen. Och genom hela arbetet så ringde några rader ur Dag Hammarskjölds vägmärken i mina öron. Han skriver att du kan inte leka med djuret inom dig utan att bli helt djur. Du kan inte leka med lögnen utan att förlora rätten till sanning. Du kan inte leka med grymheten utan att mista sinnets mjukhet. Den som vill hålla sin trädgård ren reserverar inte mark för ogräs. Sett med forna tiders glasögon så är konsten förhållandevis fri från politisk styrning i den västerländska demokratin och i ett land som Sverige. Men vad som har hänt är att den politiska makten har underkastat sig ekonomins spelregler och nu tvingar konsten och konstnärerna att göra detsamma. Tekniken är klassisk. Det som en gång var motstånd sugs upp och förvandlas till något som passar in i den gängse ordningen. Och kulturen idag håller på att förvandlas till en tillväxtfaktor. Den nya politiseringen av konsten är kraven på mätbarhet. De mätbara värden är de enda till vilka vi tycks kunna lita att investeringar gjorda med offentliga medel är väl investerade pengar. Men då kvantitet får ersätta kvalitet i både konst och media, då blir innehållslösheten normerande. Och struntpratet är det enda som är politiskt korrekt. Och den som idag till äventyrs vågar tala om saker som faktiskt betyder någonting blir omedelbart offentligt hånad. Och drev kan gå blixtsnabbt när det gäller att tysta oönskade röster. Och man kanske bör påminna sig om vad poeten Walt Whitman sa en gång, att den dag vi får diktatur i Amerika, då kommer vi att kalla det demokrati. Jag frågade nyligen en författare som jag känner varför han som kommer från en anarkistisk bakgrund och väldigt politiskt medveten familj ändå har valt att arbeta med och skriva skönlitteratur. Och han sa det att så fort man idag hör ordet effektivitet, då borde man kasta sig på staffliet, plocka fram penseln och måla en tavla eller ta fram pennan och börja skriva poesi. För det är det absolut minst effektiva vi kan göra idag och därför den mest radikala politiska handling. Han menar att vi bara genom att skapa konst protesterar mot den rådande samhällsordningen och samtidigt påminner om alla värden som riskerar att gå förlorade bland alla vinstintressen. I en debatt som jag nyligen medverkade i så la min motdebattör fram förslaget att ta hela kulturbudgeten och dela ut i form av en kulturcheck på 1 000 kronor till alla medborgare i hela Sverige. Så att vi kunde göra vad vi ville för pengarna. Förslaget är extremt, men det synliggör på ett väldigt tydligt sätt vilket vägval vi idag står inför men sällan talar om. Det blir dessutom rätt komiskt om man istället för kulturen tar vår hårda infrastruktur, vägarna. Det skulle innebära att alla vi medborgare i Sverige fick exakt 24 meter motorväg att placera fritt inom landets gränser. Men frågan är om det skulle öka vår frihet. Konsten och kulturlivet, menar jag, bygger vår andliga infrastruktur som en ständig fortbildningskurs i vad det är att vara människa. Och en fri konst och en stark public service är också ett lands vaccination emot maktmissbruk. Och det är en nyckel till vår fria tanke och vår fantasi. Och utan tillgång till en fri tanke så är yttrandefriheten ingenting värd. Och då reduceras vi till språkrör för redan färdigförpackade åsikter. Och för att avsluta med några rader av Harry Martinson. Drömmar måste byggas säkrare än städer. Och dagligen måste de lappas och lagas för att skyddas mot de ständiga angreppen från nyttans tand som är värre än tidens tand. Ja, drömmar måste byggas säkrare än städer. Tack så mycket.